Dag 36. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Det är. Lördag. På lördagar. Äta. Man. Jag. Handla. I. En affär. Men. Inget. En frukt. Tycka om. Och. Vilket. Du. Inte. En banan. 2 bananer. En banan. 2 bananer. Choklad. Chokladen. Choklad. Chokladen. Chips. Chips. En glass. 2 glassar. En glass. 2 glassar. Godis. Godiset. Godis. Godiset. Idag. Idag. Idag är det lördag. Idag är det lördag. På lördagar äter man godis. Lördagsgodis. På lördagar äter man godis. Lördagsgodis. Jag handlar lördagsgodis i affären. Jag handlar lördagsgodis i affären. Jag handlar choklad, chips, glass och bananer. Jag handlar choklad, chips, glass och bananer. Men bananer är inget godis. Men bananer är inget godis. Frukt är godis. Frukt är godis. Jag tycker om choklad och glass. Jag tycker om choklad och glass. Vilket godis tycker du om? Vilket godis tycker du om? Jag tycker inte om godis. Jag tycker om frukt. Jag tycker inte om godis. Jag tycker om frukt. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.